Hej. Hej, hi, hello. Jag ska göra en till sån här fikebang, kvällsfikebang eller vad det heter. Jag har gjort det som förut för jättelänge sedan. Okej, det var inte så länge sedan. Det var typ kanske bara typ en månad eller någonting. Nej, 2 månader. Nej, jag vet inte hur länge sedan. Men jag har i alla fall gjort den tidigare. Och jag ska göra en till. Jag har en massa rin. En rostad macka. Och en O'boy. Eller en O'boy. Jag har en kopp med O'boy. För jag, alltså, jag älskar mazariner, alltså det är typ, alltså det är på riktigt min favoritbakelse. Alltså mazariner är mitt life goal. Alltså jag älskar mazariner. Och jag älskar O'boy och jag älskar rostade mackor. Men nu slutar vi prata om mitt fika. Jag ska prata om så här lite vad som händer, för att ni kanske har märkt att det har kommit videos lite mindre än vad det brukar. Alltså vi brukar ju uppdatera kanalen så här varannan dag, men nu har det inte kommit, alltså. Det var ett tag där det var 5 dagar emellan. Och det beror på för att vi har varit jättesjuka. Alltså vi är jättetrötta och vi mår jättedåligt. Och ja, det har varit jättemycket, så att vi har inte kunnat spela in. Och det tar jättemycket tid att redigera, så verkligen. Det är inte bara att sätta sig och spela in ett klipp och sen bara lägga upp det typ 5 minuter senare. Utan måste verkligen planera, få bra ljus och så att det blir rakt. Så att inte man, det är typ snett och sånt där. Och sen måste man redigera, rendera, skapa en miniatyrbild och bla bla bla. Så det tar fett lång tid. Först måste jag bara berätta. Det är på riktigt blomfluginvasion i vårt hus. Alltså det är blomflugor överallt. Något har hänt, alltså på riktigt. För att jag funderar på om det ligger typ en död människa någonstans. För att det är blomflugor överallt. Alltså hissen är typ helt kolsvart av blomflugor. Jag skojar inte. Och jag tror att det är för att de har typ så här stängt soprummet, för att nu, för att vi ska kunna slänga soporna måste vi gå långt bort utanför vårt hus. Förut så kunde vi bara gå utanför dörren och slänga ner i sopnedkastet och jag bara yes. Nu behöver vi inte gå typ 5 meter när det är 50 minusgrader ute och frysa rumpan av sig. Men det måste vi nu. Det är inte kul, för att det börjar bli skitkallt. 5 grader är det nu. Och jag är faktiskt jätteglad, för jag älskar hösten och jag älskar vintern. Och vissa kanske tycker jag är galen, bland annat Jules, för hon hatar snö och sånt. Så hon hatar inte snön, men hon gillar inte kylan. För vem hatar själva snön liksom, den är ju bara rolig. Men nu måste jag faktiskt ta en fika. Alltså jag failar alltid när jag ska äta. Jag är söligare än en 2-åring. Alltså det här är mitt kvällsfika. Eller nattfika, ja. Jag sitter där här. Alltså klockan är typ 2. Och jag sitter och spelar in en video. För ingen i min familj sover just nu. Men nej, nu måste jag ha något att dricka. Man blir inte, man blir bara mer törstig av O'boy. Tycker jag i alla fall. Men vad ska jag, vad var det mer jag skulle prata om? Just det, vi har varit i 2 tidningar. I KP och i Nynäshamns-Posten. På Nynäshamns-Posten var vi på en halv sida, men i KP var vi på en hel sida, så det var fett coolt. Jag har, alltså, jag har typ aldrig varit i tidningen. Okej, det har jag visst när jag var liten och sådär, men det är kul. Alltså, vänta. Hur kommer det sig att det ligger en mazarin framför mig som inte är uppäten? För jag måste ju, alltså. Hur kan jag ens ha väntat med den här mazarinen, alltså? Visserligen har jag ätit en mazarin idag. Men jag kan väl ta en till liksom. Varför inte liksom? Ja, alltså det som är svårt är att få ut mazarinen ur den här lilla plastgrejen. Det failar alltid med så att mazarinen blir trasig. Nej, men säg inte att jag failar med den här mazarinen. Alltså mazariner är så gott. Varför kommer den inte ut? Förlåt, men alltså det är lite kaos här. Alltså har ni inte smakat mazariner
Då missar ni något i livet, alltså jag lovar. Snälla kommentera typ så här hashtag massarin. Kommentera hashtag massarin. Och bara ni som gillar hashtag massarin, kommentera hashtag massarin. Men ni som hatar massariner eller tycker det är äckligt, skriver hashtag no massariner eller någonting sånt. Jag vet inte. Alltså jag ska få fira och prata, jag måste bära upp massarinen. Men är det bara klunk, skadar inte. Alltså förlåt, men alltså jag är fett hungrig så jag måste äta lite. Jag tar alltid ett trasigt sugrör här. Okej, återigen till pratandet. Det här är ju en live update. Jag ska prata lite om det skolet. Men jag har varit sjuk svinlänge. Och många, alltså ni som följer kanalen vet ju att jag utgår, heter det så, genomgår en utredning. Och jag, alltså hela mitt liv har jag haft svårt med skolan. Jag hade till och med svårt med dagis. Alltså jag var jätteofta sjuk och det är bara så när jag är. Jag blir sjuk och när jag är sjuk då är jag sjuk alltså på riktigt typ hela livet. Alltså på riktigt, jag blir aldrig frisk. För att det är så i våran släkt, vi är aldrig friska. Alltså jag och Jules, alltså min mamma, vi är aldrig friska. Det här låter helt sjukt, men i det här huset är det, alltså det måste ändå fel på det här huset för att man kan inte andas här inne, det är fett dåligt med syre så att man får typ syrebrist. Och ja, det här huset är så dåligt så att man blir sjuk av huset, jag skämtar verkligen inte. Och vi bor ju det här 24-7 så att vi är sjuka hela tiden. Och sen är det på grund av svårigheterna vi har. Men för eftersom att det är sexan nu, så om jag inte gick till skolan, då skulle jag ju få gå om typ hela livet ut för att jag alltid var sjuk. Så därför har jag pratat med min lilla rektor och vi har löst det här på ett jättebra sätt. Då kommer jag fram till att jag ska hämta läxor hos någon fröken varje måndag. Och så har jag en vecka på mig till nästa måndag och arbetar det här hemma. För jag är alltid så här. Ja. Och sen lite senare när jag känner att jag mår lite bättre, då kommer jag bara gå vissa lektioner. För jag vet redan vad jag vill bli när jag blir stor. Så då sa hon att jag kan satsa på de lektionerna som är bäst. Så att jag ändå liksom går med, alltså går i skolan här hemma. Så jag har inte hemlärare eller så, utan jag arbetar här hemma själv. Med hjälp av en annan fröken, alltså som jag lämnar läxorna till henne varje måndag. Bara det är skitjobbigt för jag orkar inte gå ut alltså. Men det är i alla fall bättre för då slipper jag ha så jättemycket press på mig. Ja. Alltså det är jag, det var typ de huvudpunkterna jag ville föra fram i videon. Att vi var i tidningen om skolan och typ sen var det det. Och sen att vi hade blomfluginvasion. Och just det hemskaste som har hänt mig på den här veckan är att Star Stable uppdaterade. Alltså de utvecklade så att det blev bättre grafik. Och den där datorn jag spelar på är så vansinnigt gammal. Så jag kan inte spela det längre, så nu måste jag och Jul sitta och dela datorn, vilket är jättekonstigt för att det blir inte så bra i långa loppet. Det blir liksom tight med Star Stable och redigering. Tänker ni att ofta att du tänker på Star Stable för redigering? Jag menar inte så, men jag menar bara att... Men jag tror ni fattar liksom. Aj, alltså på riktigt, jag tror jag har hål i min tand. Jag är jättedålig på att borsta mina tänder. Jag hatar att borsta tänderna. För alltså det är så tråkigt att borsta tänderna. Man har gjort det typ 50 miljoner gånger i sitt liv. När man var liten var det typ det viktigaste. Föräldrarna stod och bara gapa. Gör så här. Och sen gör så där. Och man bara.
på riktigt. Alltså jag känner mig som att jag har bara varit konstig i den här videon. Och just det, jag har köpt 2 nya hästar på SSO. Ni som följer SSO, eller följer SSO, det där är ett fett konstigt. Men ni som spelar SSO och är en aktiv spelare, ni vet att jag kommer lipizzaners hästar. Okej, när jag spelade in den här, de har typ funnits i 2 veckor, men jag har inte köpt den förrän igår. Igår köpte jag faktiskt 2 hästar. En friserhäst, alltså den nya modellen, och en lipizzanerhäst. Nu har jag faktiskt 18 hästar. Jag har, de jag köpte är de enda jag har kvar att levla. Alltså jag älskar att levla, det är fett kul. Men ni som inte spelade fattar inte ett ord av vad jag sa nu, så att... det är jättegott. Men alltså, ni som funderar på att sluta spela, snälla gör inte det, för att det kommer så mycket kul det här året. Huvuduppdrag, nytt område, nya hemställ. Alltså det kommer så mycket kul, så snälla sluta inte spela. I alla fall, ni kan jättegärna sluta spela efter hemstallen, men gör inte för det. Okej, och bojen var lite för kall, men jag bryr mig inte. Vad ska jag prata om mer, va? Okej, jag måste bara säga en sak. Jag vet inte om det är så längre, för jag är inte ute i vida världen, men... Ni vet den här låten typ, hello it's me eller någonting, jag vet inte hur den går. Men direkt när man säger hello, då måste man alltid säga it's me efteråt. Man bara, hello, it's me. Man bara, ja, okej, det är du, vad kul. Men alltså alla säger alltid sådär, hello it's me. Man bara, okej, lägg av. Nej, men ja. Ja, vad ska jag prata om nu då? Lite om utredningen. Den är snart klar, så håll ut, för jag kommer säga... mer om den, men mer än så kan jag faktiskt inte säga, för nästa möte är någon gång nu i oktober. Ja, jag vill ha en till mazarin. Ge mig mazarin. Alltså jag vill bli sponsrad med mazariner. Alltså snälla, snälla sponsra mig med mazariner. Snälla sponsra mig med mazariner. Är det bara jag som är obsessed med att titta på Tingeling? Men alltså, jag älskar Tingeling, hon är så gullig. Det här är någonting som jag stör mig på. Folk som bara, du är 12 år, du kan inte kolla på Tingeling. Du är 12 år, du kan inte ha ett gosedjur. Du är 12 år, du kan inte ha ett Hello Kitty-linne. Man bara, va? Varför inte då liksom? Alltså nu blev det här fett stelt i slutet. Ställ. Nej, men ta inte mer där. Sluta. Aj! Vad gott. Alltså jag tror det är typ alkohol i det här, för jag blir fett konstig. Oj. Jag är jättekonstig. Jag lovar, alltså, jag är väldigt konstig, jag är så konstig, jag är så konstig, jag är väldigt konstig, jag är så konstig. Jag är konstig. Jag kan inte andas. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla, dela, kommentera, så hörs vi i nästa video. Bye. Det var så här att jag och Jules gick ut som vanligt på kvällen. Vi såg en gubbe på håll komma gåendes mot oss på vägen. Och vi började skämta sådär att, men du, det där är en zombie, så det kom en zombie mot oss. För han gick jättekonstigt. Han gick så här som han släpade typ benet, han haltade. Ja, och han hade en påse. Och vi började släpa den efter marken, den var typ trasig också. Ja, den var jättetrasig. Som att han hade gått i flera dimmar.